30 kvar. Fyra, tre, två, ett, kör! Höger fyra plus, vänster två, minus, minus. Höger tre, lång, nyper minus, 40. Vänster fyra plus, öppnar, 80. Vänster tre, öppnar över krön, 100. Vänster tre minus, håll inner, 80. Litet krön, höger 4, nyper minus, line, vänster 5 plus, 60. Höger 5 till vänster 4 plus över krön, sten inner, 40. Höger 4, krön 30. Höger 5, sten inner, varning, krön vänster 3, sten inner, 60. Höger 2 plus, 100. Höger 4 plus, vänster 4 plus, 120. Vänster 5 plus vid lada, 60. Höger 6, nyper 4 plus. Vänster 6, höger 5, 50. Varning, krön 20, vänster 3, nyper 2, minus, minus. Lång, 80. Höger 4, lång, 50. Vänster 4, nyper 3, minus, 80. Vänster 2 i vägskäl, öppnar, 20. Vänster 4 plus, 80. Höger 2, 50. Vänster 3, varning, höger 5. Vänster 2, minus, minus i vägskäl, 200. Höger 1 minus i vägskäl, smalt, 80. Vänster 5 till höger 3 plus, sten inner. Vänster 5, kort höger 4, 100. Vänster 3 vid träd, öppnar, 20. Vänster 4 till öppen höger 1, hinder inner. Till vänster 5. Höger 3 plus, 80. Varning, höger 5 till vänster 1 i vägskäl. Lång, öppnar över krön. Höger 3 över krön, vänster 5, 150. Lyft, håll mitt, 100. Vänster 6, 80. Höger 6 vid träd, 50. Öppen vänster 1 plus, 80. Krön höger 2. Krön till krön. Höger 2 plus till vänster 2 plus. Till höger 5. Vänster 1 i vägskäl. Höger 5, vänster 4 plus, höger 4 plus, 50, höger 3 plus plus, 100, över krön. Vänster 5, nyper minus över krön till höger 4, hinder inner, mål, 100. Höger 4 till vänster 3 och stopp. Bra. Bra.